Då kör vi! Faktorisera följande uttryck. Här gäller det att ha koll på sin multiplikationstabell. Finns det någon multiplikationstabell där både 14, 35 och 28 dyker upp? i? Ja, det borde vara sjuans va? Därför att två gånger sju, det är 14, Fem gånger 7 det är 35 Och fyra gånger 7 det är 28. Så vi kan alltså lyfta ut en faktor 7 här. som gemensamt. Sen har vi S där, ett S där och ett S där. Så vi kan lyfta ut ett S. Och här har vi T gånger T. Men vi har i alla fall ett T. Ett T och ett T. Sådär. Och det som blir kvar här då, det är en 2. Tillsammans med ett T. Minus. Här har vi kvar femman tillsammans med ett s plus och här har vi kvar en fyra. Sådär.